Jag är här för att jag har varit regeringens samordnare för den stora samhällsomställningen i Norrbotten och Västerbotten under 2 års tid. Jag tar med mig att det är extremt mycket som är på gång i de olika delarna av stålindustrin och den samhällsomställning som jag har jobbat med måste hinna i kapp för att den industriella omställningen är så snabb. Den har inneburit ett kontaktskapande mellan väldigt många olika aktörer från kommuner, regioner, myndigheter, företag och många, många andra. Och för att få framdrift när man gör någonting som ska gå så fort som det här, då krävs det, vad ska man säga, överhörning mellan de olika. Och att man säger att ja, men om jag gör det här så får det påverkan där och vice versa. Så att det har ju varit mycket av min roll i detta. Det är ju egentligen att få förståelse för storleken i omställningen och att det är så många som är involverade i den. Det är en riktigt stor utmaning. Att prata med varandra, det tyckte jag till exempel ABB sa här nu, det sa SSAB i Luleå också. Alltså att man faktiskt förstår varandras utgångspunkter och avsikter när man ska jobba fram någonting. Ja, jag älskar stållagen.